Hej och välkommen till V-Parts Garage. Idag har jag fotografens V70 här inne igen. En V70 från 2012 tror jag det är. En 2.5 FT. Och vi har lite missljud i framvagnen och har lokaliserat vart det kommer ifrån. Så jag tänkte att vi ska lyssna lite på vart det kommer ifrån och sen ska vi helt enkelt byta lite delar. Och vi börjar med att hissa upp bilen. Då har vi hissat upp bilen och släppt på rattlåset. Och det här ljudet då, missljudet som kommer, det är när man släpper på gasen. Så att det är någonting där när man avbelastar bilen då, eller framvagnen som det kommer. Och det är inget upp och ner, men om man kör i sidled så här. Så hör man det. Då har vi kollat hela framvagnen och vart ska kunna komma ifrån. Jag kan tydligt känna det i fjäderbenen när det knäpper. Och jag har känt uppe vid fjäderbenslagringen lite därifrån. Det är ju sällan det knäpper också när det är någonting fel där. Så att det jag har kommit fram till det är att det är fel på stötdämparen. Och det är dessutom båda sidor som det knäpper i då. Så att mest troligt så har stötdämparen och förmodligen kört ner i någon kant eller något hål som har, i kombination med att stötdämparna börjar bli till åren och värda använda, så har de inte klarat av det helt enkelt. Vi ska se om vi kan få upp den här damasken. Så när vi vrider fram och tillbaka här, så känner jag hur det knäpper i själva kolven i stötdämparen. Den hade inte alls den dramatiska effekt som jag hade när den var kallare. Men den kanske att ni fortfarande kan höra om vi stoppar upp. Mycket här. Och då är det ju själva stötdämparen som vi behöver byta då. Och det är ju en konstigt, bilen har gått, jag vet inte hur långt den har gått, 20 000 mil kanske. Jag tror den har gått runt 20 000 mil, så att det är inget konstigt att vi behöver byta dem. Antingen kan man ju byta bara själva stötdämparen och kanske topplagringen och sådär, men då behöver man ju lite mer verktyg. Du behöver kunna komprimera fjädern och det är helt enkelt lite mer jobb. Men det vi ska göra, det är att byta till en komplett fjäderben då, som vi säljer, och de kommer färdigmonterade. Så att det enda man gör, det är att lossa hela fjäderbenet, plockar ut det och sen stoppar man in det nya. Så det är superenkelt och tar mycket mindre tid. Om man lämnar in bilen till exempel, så är det väldigt mycket mindre tid istället för att de ska plocka lös fjäderbenet och sätta ihop ett nytt då. Och dela det gamla att sätta ihop ett nytt helt enkelt. Så att det ska vi ta och göra idag och få bort det här missljudet. Så nu kör vi. Då ska vi ta och börja och vi ska såklart bort med hjulet till att börja med. Och då har vi nya kompisar. Så där med hjulet borta, då kan vi börja med att ta bort bromsslangen här från hållaren. Och sen kan vi ta på den här sidan, så kan vi lossa på styrstaget och även mötten till krängningshämmaren här då. Först har vi och rengör gängerna lite här så att det går lite lättare att dra mötten. Så vi kan knacka in den här. Ser krängningshämmaren ut så här, så skulle jag säga att det är ingenting har kvar. Så den ska vi byta ut och då kör vi med mötteknacken. Antingen tills den går av eller tills den släpper.
Kan vi ta bort den här. Då ser vi här att den här mår inte så bra. Ja, så den här byter vi ut till en ny. Och det är ett bra tips när man håller på med det här att även ta med krängningshammarsdagen. För det är inte ovanligt att det blir så här när de blir dåliga helt enkelt. Att när man tar på av dem så. Ett annat tips är ju att köpa med bulten som håller fjäderbenen här bakom. Den säljer vi också löst. För även den börjar bli, eller kan bli rostig då. I och med att det är en glipa här bak då som klämmer åt. Och i den glipan där brukar det samlas, bli rostigt. Och då kan det bli tråkigt när den går av den här bulten. Så att det är det jag har som tips. Och även drivaxeln kommer vi lossa. Och även den bulten då säljer vi löst så man kan byta ut den. För det ska du göra när du lossar på bulten. Men nu har vi fått lös krängningshämmaren här. Och då ska vi se, vi ska även loss med styrstaget. Ja, för att lossa styrstaget så är det en Insex 6 mm här och en 21 mm mutter. Så där behöver man ju hålla emot då när du lossar muttern. För att det inte bara ska snurra. Och då kan man behöva en annan kompis. Så lossar man på den. Och för att få loss det här då så brukar de sitta ganska bra, styrstagen. Så kan man slå på runt om här. Försök att inte slå så du skadar damasken, för då är det ju kört och är det bara att byta styrstaget. Men vi ska slå lite grann försiktigt runt här och se om vi får loss den då. Nu då kan vi släppa på drivaxeln så vi inte råkar rycka ur den. För vi behöver ju få ut spindeln ganska långt då. Ner och ut ganska långt för att kunna få ut fjäderbenen i sin infästning här då. Och då sitter den på en 13 mm. 13 mm här och ja, som sagt den här ska bytas. Med muttern ska vi byta ut och den ska ju sedan dras till ett visst moment och sen ska den vinkeldras också. Och det är därför man ska byta ut den då. Så innan vi lossar på bulten här då som håller hela fjäderbenet så drar av lite grann här med stålborste heter det. Så kan vi dra av på mutterskallen här också för man har ganska full dynga. Ja, så ska vi se till så att drivaxeln är lös också. Då kan vi, innan man tar bort den här då ska man ju komma ihåg det. Så vi ska sätta tillbaka den gamla bulten och så knackar vi försiktigt på. Det går att göra det här på två sätt. Antingen gör man det som jag tänker göra nu då, det är att låta spindeln sitta kvar i bilen. Och den sitter ju i länkarmen och även ha kvar bromsoket. Sen kan man ju även då lossa på, ta bort bromsoket, ta bort bromsskivan. Och plocka ut spindeln med fjäderbenet kvar. Det som jag tycker är nackdelen med det är att det blir väldigt tungt att få tillbaka det. För du har ju hela fjäderbenet som du måste lyfta då och hålla upp för att kunna skruva där uppe. Det går ju säkerligen att lösa på något sätt att man lyfter och håller uppe så. Men det är ganska krångligt. Så att jag tänker lossa fjäderbenen här och låta spindeln sitta kvar. Och när vi har lossat fjäderbenen då och det börjar komma så kommer jag sätta tillbaka styrstaget då. Så att den kommer hållas uppe av styrstaget. Och även länkarmen sitter kvar då. Så att
nu kör vi vidare och så ska vi lossa på den här då. Nu då. Så här ser ni vad som händer med den här bulten då. I och med att det är en liten spricka här så kommer skiten ner och så rostar det. Och så sitter det väldigt hårt. I och med att du måste sära på... Jag vet inte om det går väl inte att se heller. Men här bak så sitter den ihop. Den här bulten drar ihop själva armen då. Och för att sära på den och få fjäderbenet att släppa. Så är mitt tips att man tar en liten plåtbit som den här. Och bulten kommer ut från det här hållet. Men gängerna sitter ju på den här sidan. Så det gängar in från det här hållet då. Det gängar in från det här hållet då. Och så sätter den här brickan eller plåtbiten då i mitten. Det kommer ju göra att armen vidgas då. Och då sätter man inte den för högt upp. För på fjäderbenet så har du en liten pigg som ska ner i den där springan. Så att sätt den inte hela vägen upp utan gör så att den täcker hålet liksom. Där bulten ligger emot då. Så. Och nu då i princip så är den här helt, om du zoomar in här, Tim. Där. This. Kan man se att det är helt löst liksom. Man får ju vara lite försiktig också. Du kan ju inte dra den så pass att du vidgar den här så den spricker. Själva armen då. Man får dra den lagom tills det är löst då. Så nu ska vi ta spettet här då. Och bryta. Eftersom jag är så liten och nätt och lätt så behöver jag någonting tyngre som väger ner från den sidan. Så Kristoffer ska hjälpa till och så ska han trycka ner lite här medan jag bankar här. Och vi kan ta bort ABS-sensor och kontakten. Oj. Den sitter ju bara på spärren där. Så får vi undan den och slipper slå sönder den. Och så ska vi slå på ovanpå här då tills den här har kommit, eller tills spindeln har kommit ner. Så pass att vi kan få ut det här fjäderbenet då. Vi ska banka och du ska hålla tryck där. Är du med? Mm. Så, vänta, håll kvar. Så där, då kan Kristoffer försiktigt släppa upp. Ja, bra. Lite till då, nu kan du släppa helt. Sådär, och då tar vi muttern här till styrstaget. Sätter tillbaka den och då pilar den här då mot den då. Och så det man ska hålla koll på under det här momentet är ju att drivaxeln inte hoppar ur, varken i växellådan. Den kan ju hoppa ur här framme, det gör ju ingenting.
Och ja, även då när den kommer ut så var beredd på att ta emot den så att du inte lägger för mycket drag på bromsslangen. Men nu är hela fjäderbenen lös så nu ska vi lossa upp i motorutrymme. Så där, då har vi som sagt vi lossat på allting där nere. Då är det dags att lossa här uppe. Och då får vi använda mitt favoritverktyg, demonteringskit. Och släppa på de här klipsen som sitter här då. Och det är väl som många andra klips, det lossar på här i mitten. Jag vet inte, kanske har något speciellt namn, men du lossar på den här i mitten, du drar den uppåt och då släpper den på spänningen där nere. Så att man får ut den. Så vi ska loss med den och även den här. Tar väl loss batteriluckan kanske vi inte behöver. Jo, vi tar bort den också. Så. Så. Demonteringskit. Funkar till allt. På de här är det 13 mm. Vi ska lossa dem då. Och det man ska tänka på då är ju att när alla de här tre är löst, då kommer hela fjäderbenen ramla ut. Och de här, när du köper komplett fjäderben så behöver du inte spara på dem. Och de vill man inte heller spara på. Om inte annat så ska du byta det här någon gång så se till att ha nya. För de här är aldrig fräsch. Och nu då, när vi håller på med sista, eller hur man nu tycker om att skruva lös dem, så se till att hålla i fjäderbenet. Så där, då har vi fått ut det gamla. Nu är det återmontering av det nya i omvänd ordning. Så här har vi då nya fjäderbenet. Och ja, det kommer ju så här. Superenkelt att byta. Om vi börjar längst upp då så kommer det med nya såna här bultar och brickor. Så att vi ska såklart ta bort dem innan vi monterar in det på bilen. En annan sak om man väljer att slå isär det gamla och flytta över grejer. Kanske behöver en ny lagring eller håller på att flytta, så är det väldigt lätt att missförstå att i lagringen här så sitter en pigg som kommer upp och det finns hål för att sätta den lite olika runt här. En pigg som sticker upp som ni ser där då, så sticker den upp och då är det väldigt lätt att missförstå och tro att den ska sitta inåt här. Det som händer då är att det blir felbelastat i lagringen. Det som ska vara det är att den ska sitta då, antingen blir det framåt eller bakåt då, beroende på vilken sida man håller på med. Och den här då ska sitta ihop med den här. Och den här yttre piggen då ska linea ihop med piggen som är här nere. Och det här är ju då såklart på insidan av fjäderbenet. Så det är lite saker som är bra att veta. Men ja, det här är ju så simpelt så att nu ska vi tillbaka med det. Eller vi ska inte tillbaka med det, vi ska montera det nya. Och då tänk då på att den här raka delen den ska vara inåt mot bilen. Så att jag sätter in fjäderbenen så och lyfter upp det då och sen gör ordning skruvarna med brickor så att de är redo att sätta dit. Så man slipper stå och fippla med det. För nu måste vi hålla upp fjäderbenet då medan vi drar dit skruvarna. Här är ju verkligen en oskön ställning att stå i. Men nu har jag fått gängat dit allihopa. Så jag lyfter upp igen då så att jag kan gänga på så långt det går.
Och det man ska tänka på här då är att inte dra de här hårt. Eller för hårt. De här ska bara dras 30 Newton. Och det brukar jag alltid göra när hjulet och allting är på plats. Man sänker ner bilen så att det blir ordentligt med tryck på. Man gungar lite på stötdämparen så att den trycker upp sig exakt så mycket den ska vara. Och sedan drar man de här då med momentnyckel. Men först då så vill jag dra upp dem så att de nästan är helt, eller så att de är i botten då. Så där, då kan vi hissa upp bilen igen och montera tillbaka nere i hjulhuset. Så innan vi sätter tillbaka den här helt så passar vi på att byta krängningshämmaren medan man kommer åt lite bättre. Det är lite trångt att komma åt. Det är samma som här då, en insex i mitten och sen en 15s mötter då som man ska skruva på. Vi ska se om vi får komma åt den då. Den sitter ju som sagt, den sitter bak eller åt andra hållet på den här då, så att det är lite svårare att komma åt. Där har vi den gamla. Jag får väl erkänna att det kanske var jag som hade sönder den här. Man ska ju inte köra mötersnöran på den. Men jag var förberedd faktiskt. Så jag hade redan tagit med mig. För det är inte ovanligt att det händer. Så att den tar vi och byter ut till en ny. Ja, och som ni vet så hittar ni alla delar på vparts.se. Nu tar vi och monterar tillbaka, eller hittar nya då. Och det är ju samma där. Det är ju att hålla emot och så få på möttern då. Ja, krängningslänken ska dras 70 Nm. Så vi ska se om jag kommer åt och kunna dra det här. Så. Då har vi den nya redo där och då är det dags att få tillbaka fjäderbenet i spindeln då igen. Så jag ska se om jag klarar av det själv. Det är lite mindre motstånd här nu. Så att vi sätter tillbaka spettet. Kristoffer! Vi ska ner. Försiktigt. Och innan vi trycker tillbaka den här då. Försök hålla hjullagret rakt. I och med att den här också är rak. Det går att justera även sen. Och så kolla så att drivaxeln. Dels att den inte hoppar ur där, men att den inte hoppar ur här eller så att. För då när du väl har fått tillbaka det här då kommer du inte kunna få i drivaxeln. Nu måste du loss med allting igen. Vi ska se om vi kan få tillbaka den här. Så där, inga fingrar i vägen. Får vi upp den. Det man ska tänka på nu, det är den här lilla piggen här. Den ska ju då ner som ni ser i den här skåran som blir. Så ska den här piggen ligga. Så det är där man får vara noggrann med nu då. Se till att den kommer dit.
Och sen att den kommer hela vägen upp såklart till där det tar stopp. Och för att vara på säkra sidan att den är så högt den kan så använder jag min andra kompis i garaget. Växellådslyften. Sätter den under länkarmen. Så är det så högt upp det kan. Och så ska den i på andra sidan. Så där ska vi momentdra den alldeles strax. Nästa vi kan göra då är att sätta i styrstaget. Och då är det också väldigt bra med växellådslyften eftersom den här är konisk. Så vi pressar upp med växellådslyften och på så sätt så snurrar inte den där och så kan vi dra fast den med moment. Där har vi dragit ner den och så ska vi på med 80 newtonmeter. Så är den inställd på det. Till att dra. Så. Så kan vi styra tillbaka och sätta dit bromslängen. Varför glömmer jag bort vad bromsläng heter för? Så, och ABS-givaren. Så den sitter. Ska den här hålla för den i Krängneshämmarns möterhål. Så in med så. Och så drar vi också den här då såklart till 70. Sådär. Och det kanske låter gott. Drivaxelbulten. Ja, drivaxelbulten då ska dras 35 Newton. Första steget. Och sen ska den vinkeldras 90 grader. Kör vi med gamla tricket. Med mejsel i. Så, då har vi den 35. Så. Så, ner med bilen. Nu när det sitter där har vi sänkt ner och då kan vi dra åt de här då. De ska inte dras någon hårt, de ska ju bara 30.
Ja, men så där, då är vi klara med att byta fjäderbenen på den här V70. Och ja, superenkelt. Finns till kompletta fjäderben har vi till fler modeller än bara de här. Det finns även till de tidigare modellerna. Så in och kika på vparts.se. Där köper ni även krängningshämmare och bultar och lite muttrar och ja, egentligen allt möjligt du kan behöva till Volvon. Ja, och en till sak som är bra att veta, det är att nya stötdämpare och fjädrar, de tar ju lite tid innan de sätter sig riktigt och som de ska vara. Så att var inte rädd om det ser jättehögt ut precis när du sänker ner bilen. Ut och kör lite så kommer de gå till sig efter ett tag. Och ja, jag hoppas ni har lärt er något i den här videon och prenumerera gärna, gilla gärna klippet och tack för att ni tittade. Ha en bra dag!